Rysslands krav att stoppa NATOs utvidgning syftade till att minska vår valfrihet och vår suveränitet. Detta försatte oss i en ny position. Rysslands stor offensiv mot Ukraina gjorde det klart att Ryssland en gång är redo att använda sina väpnade styrkor i sina närområden för att nå sina mål. Summan av dessa faktorer visade att vår traditionella positionering var ohållbar. Werden wir durch hochrangige politische Besuche in Finnland und Schweden regelmäßig unterstreichen und wir werden unsere militärische Zusammenarbeit intensivieren, insbesondere im Ostseeraum und durch gemeinsame Übungen.